Ja, men god dag kamrater och välkomna till Operation Caucasus Control, uppdrag nummer 6. Och vi står inför en smärre katastrof, vilket faller väl in med det ryska talesättet, och sen blev det värre. NATOs motoffensiv pågår oförhindrat. Vi har förlorat allt vi hittills tagit, och fienden trycker tillbaka oss mot gränsen, det vill säga Ingurufloden. Våra nya förstärkningar, totalt 3 kompanier, står just nu i Sukumi och avancerar med hast mot gränsen för att hindra fienden att rycka in i separatistrepubliken. Om separatistrepubliken Abkhazia faller är det inte troligt att vi någonsin kommer få tillbaka den utan massiv applicering av eldkraft. Den svenska bloggaren som gett oss så mycket besvär har undkommit och har hållit en förbannad presskonferens i Batumi om alla hemskheter han sett. Dessvärre har han gott om skickligt redigerade videofilmer som bevis för ryska krigsbrott. Men eventuella avrättade georgiska medborgare har antagligen bara begått självmord. Det är ingenting ni behöver oroa er för. De var liksom hög självmordsgrad i Georgien helt enkelt. Deprimerat folk det där. Behöver psykologer. Fiendens hangarfartygsgrupp och den franska sjöstyrkan vid Batumi fortsätter vara ett problem då vi helt saknar herravälde över havet. Vår egen sjöstridsgrupp håller sig nära kusten och är hårt pressad. Det är viktigt att vi inte förlorar fler fartyg. Som alltid, utan spaning, ingen aning. Ser ni någonting viktigt, rapportera det vid uppdragets slutförande. Sokol befinner sig på sin mysiga lilla farp i en liten skogsdunge. Spaning har visat att franska spaningsenheter beväpnade med avancerade pansarvärnsvapen ligger i bakhåll på vår sida av gränsen. Det vill säga på vår sida nära floden. Så om ni kollar anfartsvägar som har öppen terräng där pansarvärnsvapen skulle vara effektiva, så kommer ni förr eller senare att hitta de här enheterna, förhoppningsvis innan de öppnat eld. Sokols sekundära uppgift är att fördröja fiendens avancemang från Senaki under tiden som Gagarin och Litvjak arbetar. Nu står det här att Sokol kommer utgå från Senaki, men det är bara för att någon latmask inte har uppdaterat dokumentet ordentligt. Fienden har etablerat ett förstärkt Hawk-batteri nära Kobeletti, och det innebär att Thunder får flyga Seed. Vi kommer att nedkämpa detta och vara beredda på att anta andra uppgifter efter behov. Fienden har dock ny mjukvara för sina robotar, så det är möjligt att vi måste avfyra flera av våra LD-10-or för att kunna garantera att målet neutraliseras. Vi kommer utgå från Sukumi. Sekundära uppgifter kommer antagligen vara att rensa upp bland luftvärnet som finns nära floden. Det här luftvärnet är gammalt. Det bemannas av georgiska senila reservister som har plundrat museum och skrotkyrkogårdar och vad fan som helst efter gamla luftvärnskanoner som de bara skjuter rakt upp i himlen, men det kan vara så att de träffar någonting. Så det är bäst att vi slår ut så många av dem vi hittar, framförallt eftersom de börjar bli fler. Och det är aningen störande. Gagarin och Litvjak kommer att säkra luftherraväldet för våra egna styrkor samt slå ut broarna över Ingurifloden. Dessa är markerade i brytpunkter för planen som bär bomber. Totalt 5 broar tror jag att det är. Litvjak kommer börja med att anfalla broarna med bomber. När alla bomber är förverkade ska Litvjak återvända och ombeväpna för kapp. När de är färdiga att påbörja kapprollen anropar de Gagarin, som då landar och ombeväpnar till bomber om det finns broar kvar att slå ut. Sen står det någon rad om att Thunder kan eventuellt hjälpa till med anfall mot broarna, men det får väl anses vara den sista uppgiften Thunder behöver göra i sådana fall. Det finns gott om arbetsuppgifter för Thunder utöver broarna. Radiokanaler är som alltid. Sandstorm Flight kommer att utgå från Sochi och kommer att vara beväpnade med Phoenix-robotar.
Som tidigare så är er primära uppgift främst att störa fienden snarare än att slå ut dem. Det vill säga, ni har fyra robotarna på långt avstånd och ser till att fienderna får upp kollen för er istället för vad det nu är de ska syssla med. Flygstridsledare får samma uppgift som vanligt. Och det är väl bara Mother idag, vill jag minnas. Så yes, det stämmer. Mother ligger på 252 och som alltid Mother knows best. Thunder till Mother. Vet du om Litviak tänkte dra iväg snart eller om vi kan taxa? Ja, jag har inte hört något incheck från dem på 251, så jag vet inte. Förresten, Litviak här. Vi håller på och väntar på en tredje medlem i flighten. Okej, men då drar vi iväg så länge. Right, Thunder. Vi påbörjar taxning. Ja, det är den nya Garry 0 för taxare efter några långsamma som 25 här. Så att när de har startat så kommer vi upp på luften. Beräknat om 5 minuter ungefär. Det är Garry, lyssnar. Visst, den är också på väg upp på luften. Ja, vi tar banan om 2 minuter ungefär. Sen tar vi och går kurs 1-0 på Ungivada. Ja, jättebra. Det är ett fiendeflyg, 2-3 stycken som är på väg in över land och jag tror att de är nog, står det nog Gagarin på. Ja, det är uppfattat. Vad har de för bäring på landet? Gagarin flagg från att... Vad menar du? De har bäring 177. De är 114 kilometer bort och de ligger på 2500 meters höjd. Och de är flanking, alltså de är på väg in över land. Jag misstänker de har någon bombgrej i sikte, för det är Harriers vad jag ser. Vi går i högsta fart 277 ungefär. Du får korrigera in oss när vi är på ungefär 1 minut. Ja, jag ska fixa det. Mother of Thunder lead airboard. Jättebra. Ja, vi har någon fientlig grupp ungefär i... Kurs 1-6-0 mot flygtoppen. Mother från Gagarin, kurs 1-4-0. Är det interceptkurs eller hur rakt mot fienden? Innan, de är snart inne över Batumi, så att ni får vara försiktiga med alla luftvärnscirklar här så ni inte blir nedskjutna. Gör runt all manövrar i händelse av att era LD-10 inte har alignat, utan vänta tills LD-10 har alignat klart och anfall sedan. Jag glömde alltid, jag sticker hemma. Jag glömde inte riktigt. Repetera visket, vad är problemet? Det är inget problem, jag väntar. Jag har 20 sekunder alignment tid, så jag börjar gå in mot brytpunkten och förbereder avfyrning av robotar. Jag ger upp, mitt nätverk krånglar. Signaler är aktiva. Stand by. Thunder lead. Magnum times 4. Sandstorm from mother.
Första gruppen med inkommande robotar som jag tidigare nämnde, de är på 129 grader. De har vänt mot er. Antagligen har de sett er. Yes. Så att ni är uppmärksamma på det. Vi har dem på radar. Jättebra. Vi har en sensor, ett av dem fientlig kontakt mycket närmare än de här andra. Vi vet inte vad det är hästar, men inget mer info än så. Det är också F-18. Det är alltså två fyrgrupper med F-18. En ligger närmare på 131 grader och de är bara... Nej, vänta, 135 grader. De ligger på 61 kilometer bort. Så de kan ju nog snart vara in range, tror jag. Ni ligger fortfarande inom era luftvärnscirkel, så att ni borde ju kunna ta skott på dem. Där hade vi en flanker som fick en blå. Bra jobbat. Gagarin flying from Mother. Kom igen, Mother. Den åker in över landen där. Jag vet inte om ni ska släppa den. Den är, vad jag kan säga, inte tot just nu. Jag får ta om det är så att den svänger eller gör någonting. Jag tycker ni ska åka på någon av de här farten istället. Ja, vi har identifierat en luftvärnsställning i närheten av bron som precis anföll. Ge oss en ny bäring. Vi har en nedkämpad luftvärnsställning som är tittad okulärt. Mother from Thunder Lead, vad är hotbilden kring oss? Ni är en enda furball där inne, jag kan inte se vem som är vem, tyvärr. Det är bra att veta att du åtminstone vill se det här omkring, så det är bra. Från Gagarin, splash en Harrier, vi går mot 239. Mm,
Mother Lydia Clyde har förstört 5 broar och återgår för omväpning till GAP. Jättebra. Thunder flight from Mother. Thunder lead, splash warning. Ja, jag tänkte precis säga det, att de var där precis. Uppskattat, Mother. Mother, vilken höjd har Hornet flighten fast för oss? Lågt, de flyger mycket lågt. Ja, det uppfattar. Mother lead, dra sig ur. Gagarin flight from Mother. Gagarin lyssnar. Kort F-18. 243 grader. 51 kilometer. 4800 meters höjd.